Bebê bebeu. Já. Secou na área da linha. Uppegården, jag upp till höger. Kom med, upp till höger. Vänta direkt, backa inte där, rör på. Nej, runda foten. Rör inte, rör inte. Stopp! Runda foten! Runda foten! Löpande! Bra, bra, bra! Kom igen nu! Sparka, sparka! Nu kommer vi nära! Såja, skjuta! Såja, kom igen! Bra, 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 Kolla den här ringen! Kom igen Dada, sitta runt. Kom igen Dada, kom igen. Kom igen Dada, sitta runt. Jobba enkelt! Jobba med allt! Lek, lek, teknik grabbar, lek, teknik, ingen styr! Där ja, kom igen Dada! Kom igen Dada! En minut! En minut! Upp med garden! Kom igen nu!